jag tycker är så fascinerande med teknik är att vi kan skapa saker från ingenting. Och det är nog därför jag drömmer om att få jobba med det här. Det är kreativt och spännande att få vara med att ta fram lösningar på problem. Och jag vet att det är många som får jobb efter den här utbildningen. Här på CVL i Sandviken har vi tillgång till den senaste tekniken, så jag vet att min kunskap är aktuell. Jag är utbildad till journalist, men mitt intresse för teknik gjorde att jag ville byta karriär. Och CVL i Sandviken och deras utbildningar inom verkstadsteknik passade mig perfekt. Många väljer också att läsa automationsteknik. Det var därför jag valde att studera på CVL i Sandviken.